AI Marketings historia, del 1. Kära vänner, i dagens program ska vi titta närmare på AI Marketings historia under alla 5 år av dess existens. För de som just har börjat använda den kommer denna information att hjälpa till att se vilken global och innovativ process de är en del av. Och de som har samarbetat med AI Marketing i många år kommer att se nya möjligheter i denna historia. Så företaget som hanterar AI Marketing heter Wexford Alliance Limited och det grundades den 2 maj 2017. Det vill säga i år, 2022, firar AI Marketing sitt 5-årsjubileum. Under dessa 5 år har det varit många svåra utmaningar och även enastående prestationer. Men låt oss prata om allt i rätt ordning. Som vi vet är hjärtat i AI Marketing MarketBot, en teknik som låter dig analysera och förutse konsumenternas efterfrågan på olika varor och tjänster. Under de första 1,5 åren utvecklades MarketBot-projektet endast med företagets egna medel, alltså utan inblandning av externa investerare eller marknadsföringspartners. Alla vet inte detta faktum, men det skingrar omedelbart rykten om att AI Marketing förmodligen var tänkt som ett investeringsprojekt för att samla in pengar. I själva AI Marketing finns det bara en nivå av affiliate-ersättning. Det vill säga, AI Marketing är inte ett nätverksföretag. Detta är en IT-verksamhet baserad på artificiell intelligens. Efter att utvecklarteamet har uppdaterat MarketBot inom 1,5 år fattade företagets ledning ett beslut om hur man vidareutvecklar AI Marketing. Detta beslut gäller ett partnerskap med ett annat företag. Men för att förstå vad detta partnerskap bygger på ska vi titta på historien om det andra företaget, alltså AI Marketings framtida partner. Vissa erfarna AI Marketing partners är redan bekanta med detta företag. Det kallas INB Network och det ansvarar för affiliate-komponenten i AI Marketing-verksamheten. Men det är viktigt att notera att affiliate-verksamheten står för endast 19% av det totala antalet personer som använder AI Marketing. Det vill säga mer än 80% av människorna använder AI Marketing för sin egen smarta shopping. 19% av parterna får extra inkomst genom att utveckla ett affiliate-företag. Men låt oss gå tillbaka till vilken typ av företag INB Network är och vad ansvarar det för i samarbetet med AI Marketing. INB Network kom i samarbete med AI Marketing efter att ha jobbat i 8 månader med att utveckla och äga ett system som fick en hög inkomst på arbitrage mellan olika börser. Vi vet alla att valutor kostar olika på olika börser. Att köpa valutor billigare på en börs och sälja dem till ett högre pris på andra börser är kärnan i arbitrage mellan börserna. Eftersom företaget INB Network i början av sin verksamhet fick en hög inkomst beräknades marknadsplanen också för ganska höga betalningar till sina partners. Men inom några månader förändrades situationen på den marknaden och tekniken som användes av INB Network upphörde med en så hög inkomst som tidigare. Då kom ledningen av INB Network till slutsatsen att de inte hade möjlighet att ge parterna samma höga inkomst som innan. Och företaget stod inför ett val. Hålla sig aktiv men bli en pyramid eller uppriktigt acceptera den nuvarande situationen och hitta en annan produkt som gör det möjligt att tjäna samma höga inkomst som tidigare. INB Networks ledning bestämde sig för att ta den andra vägen, den ärliga vägen. De berättade för parterna om situationen och gav ett förslag. Att man skulle frysa de medel som företaget var tvungen att betala till parterna just då och överföra dem till NBO-valutan för att senare hitta en väldigt lönsam produkt att tjäna på. NBO blev den interna valutan. En NBO är lika med en US-dollar. Parterna i INB Network stödde detta beslut. Företagets ledning övervägde möjligheterna till samarbete med olika företag, men AI Marketing visade sig vara den mest lönsamma. Ett ömsesidigt gynnsamt partnerskap bildades.
Det här partnerskapet bygger på följande princip. AI Marketing tillhandahåller en produkt, Marketbot-tekniken, och INB Network gör det möjligt för AI Marketing-parterna att bygga en multilevel marketing business. Detta är kärnkompetensen för INB Network och överenskommelsen nåddes 2019. Efter starten med detta samarbete fick parterna i AI Marketing möjlighet att tjäna inte bara på första nivån utan också djupare genom att bjuda in partners och få ytterligare bonusar där NBO används. Hur får man bonusar idag? När partnern gör den omsättning som krävs för att få motsvarande bonus har INB Network-företaget en skyldighet att köpa NBO från parten till ett pris av $1 per NBO. Företagets ledning övervägde möjligheterna till samarbete med olika företag, men AI Marketing visade sig vara den mest lönsamma. Ett ömsesidigt gynnsamt partnerskap bildades. Det här partnerskapet bygger på följande princip. AI Marketing tillhandahåller en produkt, Marketbot-tekniken, och INB Network gör det möjligt för AI Marketing-parterna att bygga en multilevel marketing business. Detta är kärnkompetensen för INB Network och överenskommelsen nåddes 2019. Efter starten med detta samarbete fick parterna i AI Marketing möjlighet att tjäna inte bara på första nivån utan också djupare genom att bjuda in partners och få ytterligare bonusar där NBO används. Hur får man bonusar idag? När partnern gör den omsättning som krävs för att få motsvarande bonus har INB Network-företaget en skyldighet att köpa NBO från parten till ett pris av $1 per NBO. Med tiden växer värdet av NBO, men sådan interaktion är fortfarande fördelaktig för alla parter. Även om det naturligtvis är så att ju snabbare parten når bonusar, desto mer lönsamt är det för dem. I enlighet med bolagets planer bör denna interaktionsmodell fortsätta under 2022 och 2023. Nästa stora milstolpe i AI Marketings historia var sommaren 2020. Den tiden råkade företaget ut för stöld av medel från ett visst antal kort. På grund av denna extraordinära situation var företaget tvungen att avbryta vissa affärsprocesser, ta reda på vad som hände för att sedan återuppta verksamheten i full skala igen. Samtidigt, om en partner har samarbetat med INB Network under lång tid, har han NBO som en del av den tidigare aktiviteten hos INB Network. Om en partner nyligen har gått med i AI Marketing och INB Network kan han köpa NBO till ett fyndpris, idag är detta pris 8 cent, och sälja det till INB Network till ett pris av $1. Hur som helst, som det engelska ordspråket säger, the dog barks, caravan moves on. Med hjälp av affiliate-marknadsföringens 19 nivåer som finns i INB Network har AI Marketing fått en exceptionell tillväxt av affiliate-nätverket. Idag finns det mer än 4 miljoner konton i AI Marketing. Ett intressant faktum. Vid briefingen delade företagets ledning omedelbart alla svårigheter och planerade lösningar med sina partners. Majoriteten av dem förstod situationen och stödde deras beslut. Efter att ha väntat 2 månader fick parterna varenda cent av sin inkomst. Vissa partners hade i detta skede lämnat företaget i djup frustration. Och mycket mer förändrades innan företaget stod inför en ny utmaning den 15 juli 2021. I Ryssland blockerades AI Marketing av centralbanken och en speciell myndighet som ansvarar för informatisering. Ursprungligen har AI Marketing rysk-ukrainska rötter, så denna blockering påverkade i stor utsträckning affärsprocessen. Företaget var tvungen att överföra servrar, ändra logistiken för betalningar, skapa en extra webbplats som cashbackpro.biz och så vidare. I detta avseende bröt AI Marketing i 30 dagar möjligheten till insättning och uttag av medel. Men efter 30 dagar återställde företaget sin verksamhet helt och hållet med hjälp av medel från en särskild skyddsfond som skapats för force majeure. Ursprungligen har AI Marketing rysk-ukrainska rötter,
så denna blockering påverkade i stor utsträckning affärsprocessen. Företaget var tvungen att överföra servrar, ändra logistiken för betalningar, skapa en extra webbplats som cashbackpro.biz och så vidare. I detta avseende bröt AI Marketing i 30 dagar möjligheten till insättning och uttag av medel. Men efter 30 dagar återställde företaget sin verksamhet helt och hållet med hjälp av medel från en särskild skyddsfond som skapats för force majeure. Och dessa skäl är majoriteten av AI Marketings användare är inte ryssar. Överlåtelse av uppgifter strider mot AI Marketings interna regler. Och AI Marketing samlar heller inte in personuppgifter om sina användare. Men låt oss för ett ögonblick tala om varför det fanns en blockering av de ryska myndigheterna. Det officiella kravet från deras sida var att AI Marketing skulle förse ryska Roskomnadzor med personuppgifter för alla användare. Det här är alltså Rysslands myndighet för tillsyn och övervakning av kommunikation, informationsteknologi och massmedier. AI Marketing vägrade göra detta av tre skäl. I detta scenario är det uppenbart hur investerare kommer att bete sig. Och de ryska myndigheternas handlingar visar ett meningslöst försök att stoppa utflödet av medel. Idag drivs AI Marketing-verksamheten av företag i tre jurisdiktioner. Ryssland, Storbritannien och Hongkong. Eftersom en sådan struktur gör det möjligt att skapa en optimal affärsprocess. Men de ryska myndigheterna insisterar envist på det omöjliga. Varför? Eftersom den verkliga orsaken till blockering är en helt annan. Inlåning i ryska banker ger en inkomst på cirka 1% per år och AI Marketing på 35% per månad. Som vi sa tidigare har AI Marketing-användarna möjlighet att ta ut pengar till olika kort och elektroniska plånböcker. Men ibland är det inte särskilt bekvämt eftersom det kräver att användarna betalar avgifter, väntar och förklarar transaktioner för sina banker eller betalsystem. För detta skapade AI Marketing 2021 sin egen lösning för att göra utbetalningar. AI Payments. En överenskommelse med Visa och Mastercard gjordes att separata plastkort kommer att utfärdas för AI Marketing-användare. Samma saldo som AI Marketing-användaren ser på sitt personliga konto kommer att finnas tillgängligt där. Detta gör att du kan slippa onödiga transaktionsavgifter för uttag. Idag kan alla användare av AI Marketing beställa ett plastkort efter verifiering i sitt personliga AI Marketing-konto. Samtidigt, den 26 oktober 2021, testade AI Marketing en ny betalningsmodul som just då misslyckades, så vissa användare fick dubbla betalningar. För att undvika att hela systemet kollapsade avbröt ledningen för AI Marketing dessa betalningar och förklarade situationen vid nästa briefing. Parallellt med reparationen av betalningsmodulen började AI Marketing få förfrågningar från cashback-aggregatorer om att kontrollera trafik. AI Marketing-tjänsten används av miljontals människor varje dag. Och AI Marketing omdirigerar dessa människor till cashback-aggregatorer och vidare till butiker. Eftersom antalet personer, trafik, är enormt vill både cashback-aggregatorer och butiker vara säkra på att det här är verklig trafik. Att det här faktiskt är riktiga människor. I detta avseende bekräftar AI Marketing källorna till sådan trafik för dem. Denna affärsprocess tar tid och då fungerar AI Marketing inte med full kapacitet då en del av funktionaliteten är begränsad. Detta kan skapa oro hos vissa nytillträdda partners. Men de som har använt AI Marketing i mer än ett år fortsätter med tillförsikt att utveckla sin verksamhet även under perioder av teknisk förändring. Eftersom de vet av egen erfarenhet att företaget upprepade gånger har mött allvarliga tekniska svårigheter som alla löste systematiskt och effektivt. Och fortsättningsvis får partners hög inkomst. Om vi till exempel går tillbaka till början av historien och partnerskapet med INB Network. Då kommer vi att se att Upline-parterna redan har spenderat sina NBO:er på bonusar.
De fortsätter att köpa NBO:er från de som inte förstår kärnan i affärsprocessen och vill sälja NBO:er. AI Marketing har enorma planer framöver. Lansera en egen betalningslösning och utfärda kort. Arrangera en internationell partnerkonferens. Öppnande av ett laboratorium för artificiell intelligens. AI Marketing Radio kommer att fortsätta att noga följa hur AI Marketings historia utvecklas och berätta det för våra lyssnare. Häng med oss!